Vad har vi här för en liten sockerråtta? Det är Enja som är ute och åker pulka. Ska se om vi får igång henne lite. Hej Enja! Oj! Hej! Hej Enja! Det är roligt. Ja, går vi upp igen. Tea, åker vi pulka? Nej du. Nu åker vi. Nu är det lite spårigt. Du ska ju sitta i pulkan. Kolla. Nu har jag åkt pulka för första gången.